Jaha, ja, det är här du sitter. Ja, jag har läst igenom det här nu. Det blev en ovanligt utdragen rättsprövning. Men hovrätten har beslutat att tingsrättens dom står fast. Efter att ha skjutit 3 skott mot din kollega Sofie Nord inför hennes barn, mordhotat din informatör Frank Wagner och dennes familj, så... Ja, domslutet kom till och med på utlovat klockslag. Så nödvärn från din sida. Och inte som åklagaren påstår att du uppsåtligen dödade Dudaya. Hon är verkligen blind, eller hur? Oavsett vad, Johan. Så är det här över nu. Ja, Falk. Hej, det här var från receptionen. Du har en Larissa här nere som söker dig. Larissa? Hon säger att du vet vem hon är. Larissa Dudadjeva. Sa hon vad hon ville? Nej, bara att hon ville träffa dig. Okej. Jag kommer.